Ska vi se om jag kan få ordning på så typ kanske. Vi börjar så här den här gången, att jag har en sån här. Nu kanske ni ser lite bättre. Jag tror de fortfarande har såna här i betesbyggarkiosken. En wobblersked kan man väl kalla det. Så den här är egentligen utgångspunkten för det här avsnittet. När jag började rita upp den här pjäsen. Ni hör att det är rassel. När jag började rita upp den här så utgick jag helt enkelt från den här skeden. Så jag tar det lite som det kommer den här gången. Men tanken är att jag ska försöka experimentera lite med teknikerna. För det är nämligen så att jag har ju ritat lite här också. Det ser ni. Det är för att det är där som fenorna ska sitta. Och de fenorna kommer den här gången troligtvis. Man vet ju aldrig. Troligtvis så kommer de vara gjorda av plast. Så de har jag sågat ut. Och nu så håller jag på och ska försöka karva här. Där de ska sitta. Det är lite trixigt när man inte har gjort någonting förut. Men ibland måste man ju våga chansa lite.
Hallå du din gamla drake. Nu har man en del att fundera på, kan man säga. Ska man sätta dit fenorna nu eller sen? På den här. Jag vet, det skulle kunna vara en stjärtfena också. Men där ska ju kroken sitta. Eller öglan till kroken. Så det blir ingen stjärtfena den här gången. Det får bli en annan gång. Jag har bara de där 2 hålen att fylla med bly. Det blir liksom inga fler hål. Så att den kanske kommer flyta som en kork. Sen gjorde jag en miss där bak. Ser ni det? Det är lite glipa där. Så att där får man ju fylla i med något om man är petig. Jag behöver karva ur lite till här. Jag glömde ju säga det också, tror jag. Att de här fenorna har jag ju gjort om. Det sket sig med plasten. Det var alldeles för svårt att karva i dem, eller vad man ska säga. Så jag gjorde dem i trä istället. Och visst, det kanske räcker med en gädda och sen så har de pajat. Men då får det helt enkelt bli så. Men en sak är säker. Och det är att jag kommer måla med pensel sen. Jag kommer i alla fall börja måla den med pensel. Det kan ju bli skitfult, men jag vill testa. Då ska vi se då om vi lyckas måla den här rackaren. Jag kommer använda mina vanliga airbrushfärger och Stinas akrylfärger. Jag kommer nog börja med att grunda med vitt. Sen får vi se hur mycket jag pratar. Det kommer nog ta ett tag det här.
Ska vi se då. Som ni ser bakom mig så ligger isen fortfarande tjock. Men något hål måste man kunna hitta. Någonstans. Här är faktiskt lite öppet vatten. Här blir sjukt spännande. Börja med att kolla om den sjunker eller flyter. Det har jag ingen aning om. Den flyter typ. Den flyter. Får vi se då. Ja. Kolla. Måste testa och kasta också. En liten bit. Jävlar, jag trodde det var en som var på där. Den stiger jävligt sakta, men den stiger när man kör vevstopp. Ja, man får väl ändå säga att simtestet är godkänt. Jag är nöjd. Det var skitkul att göra det här betet. Framförallt så var det kul att handmåla med pensel. Det ser ju inte så jävla snyggt ut kanske, men jag tycker ändå att det blir lite extra karaktär på betet när det är handmålat så här. Så nu kan ju våren komma tycker jag. Fortsätter det vara plusgrader då kommer isen snart försvinna. Och nu har man ju sin lilla vårlåda som börjar bli full. Det var allt för den här gången. Stort tack för att ni har tittat och glöm inte att prenumerera om ni inte gör det. Så blir jag lite extra glad och orkar hålla ut lite till innan vårfisket drar igång.